Hej, sen välkommen till en ny video här på min lilla YouTube-kanal. Jag hoppas att ni har bra där ute i världen. Vi gör det jättebra som vanligt, så det är nice, som sagt. Fint väder fortfarande, som sagt. Och idag är det faktiskt lördagen den 18 juni 2022. Och klockan är faktiskt 18:45. Så den här videon kommer snart komma ut på kanalen, som sagt. Jag fick en hälsning från chatten. En person, jag skulle hälsa till en annan person. Han heter faktiskt Gustav Kohlvall. Ja, jag ska skicka en hälsning till dig. Hoppas att du får en fantastisk bra dag. Varsågod. Fick du en hälsning från en vän? Kom inte ihåg vad din vän hette. Alltså, men, ja. Bara för, hoppas att du får en fantastisk bra dag. Sagt, och njut av sommaren och bada mycket och äta mycket och sånt. Hoppas att ni gillar videon där ute allihopa. Glöm inte like, kom till på den här subscribe-kanalen. Så hörs vi i nästa video. Hejdå!